Lina som jobbar på förskolan Tornet vill gå in och kika på hur de planerade tiderna ser ut för barnen på förskolan. Och hon väljer då snabblisten här uppe till höger och närvaro. Och här väljer hon den gruppen som hon vill kika på och väljer pingvinerna. Och här får hon då välja kalender. Och då ser hon en översikt här för december månad. Och kan då kika på hur det ser ut under nuvarande vecka till exempel. Den 28 så ser hon att mellan 6.45 till 17.30 kommer 3 barn och 5 är lediga. När hon öppnar upp så ser hon vilka barn det här gäller. Och mellan vilka tider dessa barn är på plats. Och hon ser också vilka barn som kommer att vara lediga. Hon kan också gå in och välja för kommande år om hon vill det. Och månad väljer man också. Och ser även här då hur det ser ut i översikten för just den här gruppen. Lina vill även gå in och kika på tidigare månader hur det har sett ut. Så hon väljer år och väljer en månad. Och får då här en översikt över de planerade tiderna. Men också hur många som har varit lediga eller frånvarande. Och öppnar hon upp den 27 till exempel så kan hon se här att 2 barn har varit frånvarande. Har vårdnadshavare eller en personal lagt in tider så syns även de. Och öppnar man upp kortet så ser man också vem som har checkat in och vilken tid. Och vem som har checkat ut och vilken tid. Så på så sätt så har Lina koll på de faktiska tiderna och de planerade tiderna för respektive barn i barngruppen.